Alvaro, hur känns det att tävla i Malmö? Extremt roligt för att jag har varit här flera gånger och jag älskar Malmö. Och nu är du frontperson istället för att vara en av dem som står där bak. Ja, det är så. Och det känns sjukt. Extremt sjukt för att vara ärlig. Det är så här lite, jag måste nypa mig i armen på scen. Men det känns roligt men ändå lite skrämmande eftersom man aldrig varit i den här situationen, den här sitsen. Det är en helt ny värld för mig. Samtidigt som man har jobbat i den här världen. Men det är en helt annan man ser det med helt andra ögon nu. Och fan, jag njuter varenda sekund. Berätta lite grann om låten och hur du har tagit den till dig. Låten fick jag av Jack Eriksson som en extremt grym låtskrivare. Han mailade till mig och jag lyssnade på den och fastnade på direkten. Så jag bad honom, kan vi boka in en tid så kan vi spela in det här. Och då träffade jag honom i studion med Kristoffer då som är leadsångare för Melody Club. Och så spelade vi in den och det gick relativt snabbt. Det gick på 3 timmar och det är väldigt ovanligt när man spelar in en låt att det går så snabbt. Men den klickade så jävla bra så den blev klar på 3 timmar och sen skickade vi den till Melodifestivalen. Och nu står jag här. Och låten handlade, ja, den är en pop, flirty, sex, ja inte sexlåt men ja, man kan tolka hur man vill. Men det är en passionerad upptempo låt. Jag skulle precis säga det, en upptempo danslåt. Ja. Du hoppas på att folk ska komma igång och dansa? Verkligen, så om ni får sug hemma, upp och dansa och bara njut. Hur mycket har du kunnat vara med och påverka själva numret då? För du är ju dansare också. Ja, väldigt mycket. Eftersom jag hade en vision innan och den vill jag verkligen ha. Det var jag och Victoria Perez som satte ihop det här numret tillsammans. Med hjälp av Kenny Lantz som jobbar som koreograferar lite. Så självklart så har man haft väldigt mycket inflytande. Hur tyckte du att ditt rep gick idag? Jättebra, för att vara ärlig. Jättebra. Jag behövde köra med publik. För att det blir lite den här extra kicken. Man får den här extra nervositeten. Och man behöver det tycker jag. För att kunna leverera det här lilla extra. Så publiken, perfekt. Jag älskar med publik. Till sist, vad tror du om dina chanser i tävlingen? Vet du, jag vet inte. Jag är bara glad att jag får stå på scen och underhålla Sverige. Det är verkligen, jag är ett blank papper, men jag vet inte. Jag är bara glad. Låter bara det. Lycka till! Tack. Hur tycker du att det har gått idag för dig ikväll? Jo, nej men det gick bra. Det gjorde det. Låten sitter och sådär. Men det är mycket att ta in, så man blir lite... Ja, det blank i allt. Jag vet inte vad man ska känna längre. Men det var otroligt kul. Det var lite sådär, ja men en lite sådär omskakning från allt repet och sådär. Men nu var det på riktigt, nästan. Vad tycker du är mest jobbigt att finslipa? Är det sång eller är det kameravinklar eller är det pressen att ställa sig på scen? Ja men det är nog lite av allt sådär att ja, men man ska ju ha allt med sig. Kroppen ska vara med så att sången sitter och sen så ska man även känna känslan så att alla får det och sådär. Och man vill ju att det ska kännas sådär i benmärgen på folk efteråt. Så att det är sånt där småpill hela tiden som jag tänker på. Vad har du för känsla för låten då? När du fick den presenterad för dig, vad var dina tankar? Ja, låten var ju inte skriven till mig från början. Så för mig har låten varit lite som en process att lära känna. Vilket har varit intressant. Från att från början har fått den och okej, hur kan jag göra den här till min? Okej, jag kan göra så här. Och sen har den bara växt och växt. Och nu har jag verkligen landat i den och jag känner att det här är min låt. Och den är jävligt bra. På ren skånska, ja. Och på tal om Skåne och så, du har ju rötterna här och hur känns det då att tävla och framföra ditt bidrag i Malmö? Nej men det känns jättebra. Det känns absolut en jättesäkerhet ju. Slippa resandet och jag känner ju till scenen. Jag har ju stått här även ifall den såg lite annorlunda ut. Så ändå, jag känner till arenan. Det är jag som visar vägen när vi kör taxi och sånt där. Men det är hit vi ska. Vad tror du om dina chanser i tävlingen? Och jag vet inte, det är så svårt. Allting kan hända. Jag hoppas bara att folk gillar det jag gör. Och att jag gör det bra, att jag är nöjd.
så känner jag. Stort lycka till!